Söderskärgården. Ja, tack. Nu missar jag den där jäkla padden. Får jag ta att göra pris på den här? Det var ju läckert där borta. Det var jätteläckert. Ursäkta. Du kan snoka här så länge. Vi måste satsa lite, det är på film nu. Du kan få en flishög på film. Nej, det var inte roligt. Man paddlar igenom. Den här vägen läcker. Och här paddlar vi igenom och alla människor stod upp klippor och tog bilder på oss här. Ja, det var säkert 30 som var stor i alla fall. Kommer bli lite livligare strax här. Det är kanaler in på den här sidan. Det är för lågt vatten här idag. Vi kommer inte igenom här. Men det är en kanal från andra sidan också, tror jag. Nu är vi på väg att lämna Söderskärgården. Ser jag till kameran här. Röder nästa. Lite medvind. Härligt. låter som en säl. Djupt och fint här. Vilken härlig bassäng. Oj, vilken härlig grunna. Vad djupt det var med. Jag tror inte man kan rulla av heller. Men utan delpaddel, jag förstår inte hur man gör. Och sen är det bara förvaring, att kunna lägga ner den i kajaken eller i bakluckan. Det var jättefint. Jag filmar på nytt. Ja. Det här var jätteläckert. Är det här en bra kurs? hittade vi den här norrpalen. Vi får se oss lite omkring här innan vi drar norrut till Söderarm. Smile, you're on candid camera. Bra här uppe.